Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska vi träna lite armar. Vi ska köra alltså biceps och triceps. Jag ska visa er hur jag brukar träna det. Jag vet att jag inte är den absolut största personen ni ser på gymmet, men jag har ändå gått från det här till det här. Så det känns som ändå sättet jag tränar funkar. Jag vet hur man bygger bra armar helt enkelt. När jag tränar så kör jag mycket supset och mycket dropset, men med färre övningar men flera set. Det är det ni ska följa med lite på idag. Jag går också från bicep till tricep till bicep till triceps. Istället för att köra biceps helt, sen triceps helt. Så kör jag varannan. Jag ska även testa den här idag. Jag googlar lite och kollar på internet. Hur får man bäst pump? Och enligt dem är det mycket vatten. Det är en bra PVO. Och så är det mycket salt. Så jag tog i 2 teskedar av ren salt. Rakt ner i vattnet. Den har varit hela vägen upp hit först, men nu har jag druckit lite och jag ska klunka ner hela den här för vi ska strax gå ner. Det kommer inte bli så jättemycket prat när vi är på gymmet för att respektera folk runt om. Det kommer bara bli rakt av träning. Jag kommer skriva ett text och vad jag gör med hur många reps och set och så vidare. Så ni ska få hänga med ner. Testa jättegärna det här om ni tycker att det ser intressant ut. Prenumerera jättegärna om ni tycker om den här videon. Ge en tumme upp om ni tycker om den. Ni får också ge en tumme ner. Tyckte ni inte om den, det är bra för mig att lära mig bara... Den blev inte så omtyckt. Men gör gärna någonting utav det. Häng med till gymmet. Nu ska jag klunka den här. Så ses vi där. Nu när vi ska köra stångcurls så enda gången man liksom får svinga upp för att kompensera neråt. Men annars så kör vi 68 reps, 3 set och sen 2 dropset på slutet, så 5 set totalt. Nu är det 2-5 upphopp ute på. Vi har bytt från 10, för nu är det droppset. Så då kommer jag köra ett set av och avslut med enbart sången. Och det kör vi 2 gånger.
klara. Som jag sa innan, nu vi kör biceps, sen triceps, sen biceps, fram och tillbaka, tre övningar, två dropsets, fem sets på armen. Absolut viktigaste. Plocka bort vikterna och städa. Samma princip här. Skull crushers i bänken. Förlåt alla som ska köra bänkpress. 5, 6, 7, 8 reps. 3 sets, sen 2 drops. Nu är samma princip, nu har vi kört bara 3 set, så nu är det 2 dropp med samma vikt som i kursen. Så att det blir liksom lika, vi kör en tung biceps, en tung triceps, sen de 2 andra kommer bli mer isolerande. Så 2 set av det här. Det var sista dropset. Samma här, räkna inte dropset. På reps första gjorde jag bara 3 stycken tunga. Sen sista på liksom 12 kilo körde jag 5 stycken. Det spelar ingen roll, kör till fel vid varje. Men första ska alltid vara tung, enligt mig. Alltid, alltid, alltid. Nu ska vi köra en till triceps. Sen kör vi en superset biceps triceps som sista. Och samma där, 5 set falla och dropset.
Det vi avslutar med ett supersätt på denna, när man bara kör halva, vilket jag tycker funkar bra för just piken. Kör den här korta, för bara pik. Och denna omvänd. Här får man sänka lite så här för att köra högt. Så annars blir det för tungt för undrarna, va? Så de här två är enbart ren isolering. Så vi håller oss mellan 8-10. Och samma här. 5-10. Nu körde vi den sista där, efter att ha varit där, 1.45 blev det. Lite så jag brukar träna, lite kortare. Nu är vi två som kör och så har det varit lite folk så vi har fått tänka om. Vi brukar köra runt en timme, 1.5, plus cardio på 10 minuter innan och efter. Nu ska vi plocka undan så snackar vi lite mer ute istället. Så, då är vi tillbaks där vi börjar. Passet är klart. Jag hoppas ni gillade det ni såg. Jag hoppas även ni ska testa passet. Jag kör så här på alla mina dagar oavsett vad jag kör. Jag kör runt 3 övningar på varje muskel. Det är 5 set och det är tunga. 5, 6, 7, 8. Och de 2 sista seten är alltid dropset. Och där det ska vara liksom fortfarande tungt. Räkna inte, men det ska vara tungt och isolerande. Så kör jag på allt. Så jag hoppas jättegärna att du vill testa det här passet. Om du testar det här, skriv gärna till mig på Instagram eller kommentera här nere om du ska testa det helt enkelt. Om ni gillar den här videon, som sagt, ge en tumme upp. Det gör mig alltid superglad. Om ni inte gillar den, ge en tumme ner. Det är upp till er. Och prenumerera jättegärna. Det gör mig alltid superglad. Och tack för att ni kollade hela vägen hit. Jag hoppas även ni mår bra. Ta hand om er. Ciao!